Ja, välkomna till del 2 i det här med hästtransportsrenoveringen. Nu ska vi har fått bort väggar och vi har fått bort golv. Vi har slipat, jag filmade inte det, men vi har slipat och vi har köpt hammarlack som vi ska måla över det jag har slipat. Det är ju galvad stomme så att, men för säkerhets skull ska vi måla dit lite hammarlack. Men nu ska vi ha bort den här skivan. Den är också kass, allting är kass. Så att, men först tror jag att vi behöver lite WD-40 för att lossa den här skiten. Och där är dubbla muttrar på den. Ja, det blir spännande. Som väl är så har jag min älskling som hjälper mig idag. Som är bombstark. Hon är jävligt stark. Och luktar till. Den var lös. Ja, den är lös den där. Ja. Kanske skulle ta den här också. Ja, men det går inte. Ja, vi kan spruta på. Vi kan spruta på lite. Men jag har inte den hylsan med mig. Nej. Men vi kan spruta på. Den är också lös. Den är ju helt, den behöver jag inte. Den bör lägga till på. Den behöver jag inte. Den sliter vi bort. Den tänkte jag köra med mutterknacken här, men ja, vi får se hur det går. Här är ett jävla jobb faktiskt. Ja, jag kommer inte in där med den. Nej, den är för bred där. Ja, det är den faktiskt. Åh herregud. Vilket elände. Jaha. Då får jag hämta ett annat verktyg. Så är det bara. Ja, vi gjorde en annan taktik. Vi plockar ner luckan istället. Det gick ju inte att få bort dem. Och sen är det ju tur att man har en mutterknack. Alltså mutterknack måste vara världens bästa uppfinning kan jag säga. Det är synd man inte har den i alla. Här är ju låsmuttrar här. 17. Och nu ska vi ut bultarna och så plockar vi ner hela den. Och så tar vi det in i verkstaden. Jaha, då gör vi ett försök med tigersågen. Kan du hålla upp den lite där så jag får under bladet där. Får vi se om detta funkar. Jag är inte så vild med min arm. Nej. Det gick rätt bra att få bort den. Nu har vi en kvar. Den är lite tjurigare där. Jag får böja. Nej, det blir inte bra. Jag tror vi gör så att vi bara knäcker den. Våld hjälper alltid. Nej, det gör det inte. Nej, det gör det inte. Men nu har vi 2 bultar som vi ska ha bort. Men de kan jag ta med vinkelslipen in i verkstaden. Skivan är borta. Nu ska vi bara bort det här fästet för det fästet. Och det vet jag inte vad det var egentligen. Jo, det var bara att linan gick igenom. Eller den. Linan går igenom. Ja. Så du kan öppna den där. Tråden som går ifrån fästet uppe då. Går igenom denna. Så att, men den ska vi nog få loss. Det är bara M6. Så det blir lätt. Ja, då har vi fått bort den här övre delen. Nu ska vi ha bort mattan här för att se rampen. Och den sitter bara med häfte. Så att... Tar man bara lite tag så... Frun håller rampen på plats. Och jag... Ja. Sådan.
Det var den. Den är lite välsliten. Ja. Den behöver definitivt också bytas. Allting blir bytt utom stålramen och taket. Där har vi köpt ett rengöringsmedel nu som vi hoppas fungerar. Det vet vi inte riktigt än. Ska den ha ny nummerskylt också? Nej. Det ska den inte ha. Men den här blir ju inte rolig att... Ja. Man får plocka bort allting där, hela ramen, för den är... Ja. Det blir en upplevelse. Men det går. Ska vi bara bort de här. Men vi tar inte bort den nu. Utan det är rätt skönt att ha rampen nu när man ska gå in och fixa där inne. Så att det blir det sista vi gör. Så byter vi rampen. Och den mattan då. Men där har vi hittat ställen som säljer så att det är inga problem. Det blir jättebra. Vi fortsätter. Ja, då ska vi slipa lite till. Och nu har jag inga hörselkåpor, jag vet det. Men jag ska bara slipa lite grann här uppe. Så att vi behöver slipa så våldsamt mycket mer faktiskt. Jag tror vi har tagit det mesta. Jag kan ta lite här. Så tror jag faktiskt det blir bra. Jag ska ta sista balken här nere nu. Där vi rev bort lämmen och det. Men det får väl bli det sista. Men jag måste borsta av där först känner jag. Alltså det här med sladda. Det är ju så bra med batteridrivna maskiner. Men en toppslip är kanske lite svårt att få funka med det. Ja, jag ska hämta borsten bara. Det är mycket hur och skit här. Så. Så tror jag det räcker faktiskt. Nu ska jag bara borsta av det så det är rent och fint. Och så ska jag börja och måla på lite hammarlack. Så får vi hoppas det blir bra. Det blir det säkert. Toppen. Ja, då har vi hämtat hammarlacken. Som är en jädra bra färg. Så målar vi på det här invändigt. Det blir mycket måla. Och det är ju det värsta jag vet. Som alla vet sedan tidigare när vi målade huset. Det är inte min grej. Men i detta fallet så får vi bara gilla läget.
inte lätt att gå här uppe när man har tagit bort golvet. Får hoppa mellan de små balkarna som är där. Här uppe är ju inte jätteviktigt. Men nu har jag ändå varit och slipat på det galvade så att jag målar över det ändå. Sen om det funkar att måla på galvat, det har jag faktiskt ingen aning om. Men jag inbillar mig att det blir inte sämre i alla fall. Tror jag inte. Ja, jag har ju att göra här en stund så jag får väl återkomma med slutresultatet. Så, då har vi jag målat färdigt. Nu har jag penslat på hammarlack på det som jag har slipat. In i balkarna har jag inte tagit det. Alltså där nere i kanterna. Inte på någon sida. Så att, men det är bara lite ytrost så att det är ingen skada skedd. Men här har jag målat på i alla fall på innerramen där väggarna ska vara. För de kommer ju inte att nå sen. Och även där golvet ska vara. Det tycker jag blir skitbra. Så nu får det vara för idag kan jag säga. Nu ska jag plocka in grejerna. Ska jag göra. Och ta kvällen. Det är faktiskt söndag idag. Ska man inte vara ledig på söndagar? Är det inte arbetsfri dag? Är det inte så? I historien. Det har vi inte märkt av. Nej men det här är kul. Jag bara skojar. Det här är skitkul. Det kommer att bli en helt ny hästtransport. Det är jag helt övertygad om. Nu ska vi bara ta grejer till det också så vi kan börja och montera. Det är ju det som är det kuliga. Men det kommer. Så bara häng med på resan så får ni se det också. Idag har vi varit och hämtat lite kompositskivor som ska bli nya väggar och nytt golv. Och sen har vi ju, den här mattan är ju helt körd. Det är ju den som är på rampen. Så då har vi köpt en ny. Den ligger där. Och den ska vi på. Nu har vi köpt 10,5 mm. De står här bakom. Det är de. Det är till väggarna. Här är en 20 mm komposit till golvet. Fördelen med det här istället för formplyfa är ju att det här är vattenbeständigt om man säger så. Det tål hur mycket vatten som helst. Så att det kommer aldrig att bli sämre. Så vi kommer aldrig behöva byta väggar igen. Och sen har vi den lille där. Det är en 15 mm för det fanns, ja, vi kunde köpt en skiva 10,5 mm till. Men det hade blivit väldigt, väldigt dyrt istället för att köpa den. Och den ska vi ha i fronten här. Den är inte så stor den delen där. Så nu är det målat invändigt. Det visade jag nog tidigare. Är det. Med hammarlack. Och slipat och fixat. Sen ska vi byta den här baklämmen då. Den är ju allt annat än fin. Den är ju helt uppmåken. Och då köpte vi en skiva 10,5 till. Och så kapar vi den på mitten. Limmar den. Limmar ihop den. Och så har vi, då blir ju det 21 mm. Det blir bättre det än att köpa en skiva 20 till då. Och sen ska ju mattan ligga ovanpå där naturligtvis.
Men nu ska jag ge mig på det här eländet. Nu har vi köpt något rengöringsmedel. Får vi se om det biter. Jag ska göra en test idag. Och se om vi kan få loss det. Vi ska i alla fall tvätta det. Och troligen blir det att vi målar om det. Helt enkelt. Så det får vi väl återkomma med. Vad resultatet blir. Men just nu ska jag blanda till lite rengöring. Och försöka att se om det biter på det här skiten. Ja, vi drar igång här. Här har jag alkalisk avfettning och det här rengöringsmedlet. Jag tar en liten bit här nu får vi se om det funkar. Jag vet inte. Jag är tveksam. Men det ska rengöras oavsett i alla fall. För vi ska ju måla det. Och då måste det rengöras. Så nu får det verka i några minuter. Och så tar vi en svamp, tänkte jag. Eller en borste, skurborste. Ja, vi får se vad som händer. Ja, vi har rullat ut släpen nu för jag ska tvätta den. Så provar det här uppe lite som ni ser. Med att bara spruta på lite kallavfettning och det här rengöringsmedlet vi köpte då. Utan och det verkade typ 1 minut och så tog jag en svamp. Och ni ser själva hur det lossnar. Så jag tror faktiskt inte vi behöver måla om det här taket. Men jag ska igång med mellantryckstvätten. Jag köpte Ryobin och sen ska jag först på med lite kallavfettning och det. Och så får vi se hur det blir efter sen. Och sen bara borsta lite. Jag kan inte ta taket idag. Man får inte ha det här med kallavfettning och det på plastytor och glasfiber när solen skiner. Det hinner att bränna in. Så att, men jag kan ta sidan här i alla fall. Får vi se hur det blir. Så då drar vi igång med kallavfettningen och rengöringsmedlet. Får vi se. Blåser lite idag. Fick jag det rätt i ansiktet. Ja. Det är som inte döda här då. Så. Får vi se. Nu får det verka i någon minut. Och så tar vi borsten. Och tvättar av lite. Ja, då kör vi borsten lite här. Får vi se. Det är lite skavt så att det kanske blir ommålning i alla fall. Det får vi se. Men först tvättar vi av det och det måste man göra ändå. Även om det ska målas. Faktiskt. Men det sitter hårt. Det är ju så när det har stått under trä. Det ser för jävligt ut alltså. Jag får nog ta en gång till här sen. Om man tar första gången här nu så får man ta en gång till. Då är jag ju i fronten så det är inte säkert ni ser mig nu. Jag ska bara köra borsten här. Ja, vi nöjer oss så för första gången. Det kommer att bli en tvätt till. Och sen har vi ju den här fantastiska Ryobi-maskinen. Som jag visade på fyrhjulingen var det. Så bara spola fram lite vatten. Så.
som ni ser så blir det ju mycket, mycket bättre. Och ett par runder till med det här så kommer det att bli skitbra. Ja, då har vi spolat av den och det blir ju mycket, mycket bättre. Men det är inte fullt ut jättebra. Det är fortfarande en liten del där och lite så att, men ett par gånger till med det här medlet så ska det nog bli riktigt bra faktiskt, tror jag. Men nu innan jag fortsätter med sidorna här så tar jag nog taket. För det kommer ju att rinna ner. Och då kommer jag ändå få tvätta sidorna. Så att jag ville mer testa här i skuggan nu och se hur det blev. Men det blir nog bra. Så att vi kör vidare så får vi se vad som händer och sker och hur fint det blir. Så, då har vi gjort första tvätten på hästtransporten. Det är lite kvar. Jag ska polera och jag ska ha bort lite fläckar på taket och lite sånt där. Men första tvätten är i alla fall avspolad och den ser riktigt bra ut. Det ska det ju målas och fixas sen. När vi är färdiga med det. Men nu får det räcka för idag, tycker jag. Nu har vi hämtat skivorna till väggarna och golvet och baklämmen. Och tvättat den idag. Och man tar lite varje dag. Men det kommer mer när det gäller renovering av hästtransport. Bara häng kvar.